Fredrik. Vi tänkte vi skulle ta och köra en liten uppdatering. Hur tycker du att första tiden som ordförande i Vithästen har varit? Ja, men den har varit, som man kanske kan räkna med, intensiv, engagerande, spännande, mycket roligt på gång, engagerade människor. Ja, så kan man väl sammanfatta det. Det händer mycket. Mm. Vilka frågor har ni fokuserat på till att börja med? Jag förstår att det är många ställen där det brinner kanske. Men... Ja, men lite så är det. Vi kom in lite sent här in på säsongen. Men självklart har det varit att sätta organisation kring junior- och de äldsta ungdomslagen. Men även se till så att sådana praktiska saker som isscheman och så vidare kan vara på plats så att alla lag kan börja träna. Parallellt som det har pågått ett arbete som Jesper Samuelsson har drivit med A-laget och man säger på styrelsenivå så har vi formerat oss i olika utskott och börjat jobba i dem. Med framförallt och kanske ungdomsfrågor och även marknadsfrågor för att kunna komma med ett erbjudande till våra samarbetspartners inom kort här. Ni har inte varit bedrivit det här styrelsearbetet så länge, men jag kan ju tänka mig att det finns ett visst behov av volontärinsatser. Hur tänker du kring det i de här utskottsfrågorna så att säga? Ja, men så är det. Dels är ju styrelsen ideellt arbetande hela gänget och väldigt många i klubben är ju där. Vi har ju inte så många avlönade eller anställda längre. Men sen är det ju, det behövs ju väldigt mycket människor runt en idrottsklubb, en hockeyklubb. Det är ju allt från matcharrangemang till hur det ser ut med på ungdom, engagerade föräldrar och sådär. Så att vi hade ju ispremiären här i onsdags och där är det också en massa ideellt engagerade människor som lägger ner flera timmar av sin fritid på att göra någonting bra liksom. Och det, vi är ju i stort behov och beroende av den typen av insatser, så att alla som engagerar sig och vill engagera sig är ju hjärtligt, hjärtligt välkomna. Men vi har ju sett engagemanget kring hästen också här hela våren och sommaren, att det finns väldigt många människor som vill engagera sig för föreningens väl, och det är fint och behjärtansvärt och tacksamt. Om man vill engagera sig, hur gör man lättast då? Ja, men det lättaste är ju att man hör av sig till antingen någon i styrelsen eller man kan mejla kansli@vitahesten.se. Då får man alltid något svar där och berätta vad man kan bidra med. Jag har fått ett par mejl själv från människor som säger att de vill hjälpa till, så att mig är man välkommen att höra av sig till också, så kan jag kanalisera vidare till rätt del i organisationen så att säga. Men det är väl också ett arbete vi håller på med att organisera oss och som sagt, i utskotten så finns det ansvariga människor för alla möjliga saker. Så att, hör av er till mig eller som sagt kanslibrevlådan så kan man komma in den vägen. Du nämnde med ispremiären i onsdags, var mycket människor. Mm. Vad hade du för förväntningar? Jag tänker att det kan vara lite osäkert nu när vi ska börja med Division 3 och veta hur intresset är, men det verkar ju vara stort. Ja, jag vet inte om man kan ha så mycket förväntningar egentligen. Det är klart att man har förhoppningar kanske om att folk ska bibehålla sitt intresse oavsett division. Och det visar väl den här ispremiären att det finns ett jäkla intresse. Och det överträffar nog mina både förväntningar och förhoppningar skulle jag säga. Jättekul att så många kom och det går väl knappast in mer människor i stallet än vad som var där. Liksom. Så att, jätteroligt och det gör ju att man hoppas verkligen att det ska vara bra tillströmning även på våra matcher i vinter. Vi kanske ska förtydliga det också att premiären var ju i stallet, men vi kommer ju spela våra matcher i Himmelstalund precis som vanligt. Ja, men så är det. Det är Himmelstalund som gäller och det är där vi kommer ha våra seriematcher och även någon träningsmatch om jag inte minns fel. Men det är Himmelstalund som är hemmaborgen för oss och där vi kommer spela. När du har pratat med människor runt Vita Hästen, vad känner du att du får för vibbar? Ja, men det är i stort sett egentligen bara positiva vibbar. Det är väldigt mycket pratar mycket nutid och framtid givetvis. Väldigt lite fokusering på det som har hänt och det som har varit. Och det tycker jag är sunt. Men man kan inte göra någonting åt det som har varit. Vi har en situation som vi är just nu och den behöver vi prata om och lösa vissa knutar och sådär. Men sen behöver vi också ha ork och kraft och fokusera på framtiden och vad vi vill vara med föreningen om ett antal år. Så att det är mycket sådana frågor, mycket nyfikenhet, men
i stora hela så är det väldigt, väldigt positiva tongångar och det tycker jag är jättekul. I det stora perspektivet så har vi ju inte jobbat så himla länge sen årsmötet, men skulle du säga att vi har någon slags framtidsperspektiv som vi säger att vi skulle vilja dela med oss av? Att var skulle vi vilja vara om 2, 3 år, 5 år? Ja, nej, men det är klart att det är nog många som funderar kring det och vi kanske inte riktigt har satt det på pränt ännu, men vi i den nya styrelsen har vi varit ganska tydliga med att vi vill uppåt och vi vill ta föreningen till en högre nivå. Det handlar både som sagt om A-lagsverksamheten och då pratar man i sportsligt en högre division. Men även ungdomsverksamheten och engagemanget kring föreningen och ungdomsverksamheten handlar det ju i, om man ska prata absoluta tal, att få fler barn att spela ishockey i Vita Hästen och få fler barn att stanna kvar så länge som möjligt i Vita Hästen och tycka att det är kul. Och att vi breddar sporten hockey i Norrköping helt enkelt. Så att det är på många plan, organisatoriskt också vill vi också ta kliv liksom. Men det blir ju som en liten ombyggnad att börja om från början här och då vill vi ju bygga från grunden, bygga en stabil grund och bygga uppåt. Så vi gör väl om mycket, men mycket som det har varit också, men vi försöker bygga stabilitet och en bra organisation. Nu på måndag den 21 så börjar Robert Axelsson sin tjänst på kansliet. Som utvecklingsansvarig i titeln, men han kommer ju ha en jätteviktig roll i att utveckla den här föreningen på alla sätt och vis. Vad det gäller struktur och hur vi jobbar och se till att det är ordning och reda helt enkelt. För det är där någonstans det börjar. Hockeykompetens har vi väldigt mycket i föreningen. Men vi behöver se till att det är ordning och reda. Och där har Robert en jätteviktig roll. Så att det är väl det första byggsten rent organisatoriskt skulle jag säga. Hur jobbar man som, vad ska man säga, som individ i en förening där man ser liksom att det bemöter man får när man träffar ledare och andra spelare och så vidare. Det blir ju liksom på något sätt det som blir representabelt för Vita Hästen. Man säger liksom att Vita Hästen är sier och Vita Hästen är så. Ja. Och så nu kommer in en massa nya människor och ska bygga upp sin version av Vita Hästen. Ja. Och kanske ändra vissa delar av bilden av Vita Hästen hos andra och så vidare. Hur tänker man kring det? Nej, men jag tror att vi som har kommit in som nya nu, för vi är ju ett ganska stort gäng, att vi har med oss en stor portion ödmjukhet och det tror jag man kommer långt med. Man ändrar liksom inte en förening helt och hållet bara genom att komma in och styra och ställa, utan det handlar om att komma in och lyssna och vara ödmjuk och vad finns det för önskemål och behov av de människor som har varit med länge och som är verksamma i föreningen. Jag menar, en styrelse är ju vald av föreningens medlemmar och ska agera i medlemmarnas bästa intresse och då gäller det verkligen att ha örat mot rälsen. Så att ödmjukhet är ett ledord helt klart. Och det handlar väl egentligen inte, Vita Hästen är Vita Hästen och det ska vi inte göra om, men vi kan bygga det på ett lite annat sätt än man kanske har gjort tidigare. Men ödmjukhet och att vara inlyssnande tycker jag är jätteviktigt. Det finns ju väldigt många som är engagerade i Vita Hästen. Jag tror att vi har 400 någonting ungdomsspelare och föräldrar och funktionärer och allt vad det är. Hur upprätthåller man en kommunikation en sån så att människor känner att det finns någonstans där man kan göra sig hörd? Ja, men det där är jätteviktig och faktiskt ganska svår fråga. Det här är väl ett sätt att förmedla vad vi håller på med till exempel. Men sen gäller det att vi som är engagerade syns, att vi visar oss. Vi har flera som kunde inte jag vara med på ispremiären i onsdags, men vi hade många ideella krafter och sagt där som var visade sig och pratade med de här med supportrar, med föräldrar och så vidare. Så att jag tror att det handlar mycket om det, att försöka synas, att försöka pytsa ut lite information titt som tätt. Isscheman till exempel, en sån sak som väldigt många undrar om, och det försöker vi komma ut med information om väldigt tätt och i god tid och så vidare. Så att det är små men många kommunikationsinsatser tror jag som är viktig i den aspekten. Nu har vi ju A-laget, har vi börjat träna tillsammans. Det är inte så jättelångt bort innan träningsmatcherna drar igång. Vad har du för förhoppningar på A-lagets säsong framöver?
Ja, men jag hoppas att vi kommer ha en väldigt rolig säsong. Vi kommer ha många derbyn i Himmelstalundshallen. Det är ju jätteroligt. Jag hoppas att vi kommer ha en sportsligt framgångsrik säsong. Och målet är ju inget att tvivla om. Vi ska ju gå upp ett pinnhål i divisionerna. Så att jag har höga förhoppningar. Jag litar fullt ut på att Jesper och company på A-lagsorganisationen där kommer göra allt de kan för att ta ett kliv upp. Och jag tycker laget ser jättespännande ut. Det är väldigt många spännande spelare, många hemvändare och många liksom med lokal förankring. Det är också viktigt och roligt tycker jag. Men det ser bra ut, ser kul ut. Sen kommer det är tufft motstånd och det är många som kommer vilja komma till Himmelstalundshallen och försöka sno poäng av Vita Hästen. Det är klart att det är det liksom. Men det måste ju spåra oss också. Ja, men då säger vi tack och lycka till. Ja, tack för det.